Välkommen till Pedersöre TV. Kvällens sändning härifrån är ett program som jag vet att många av er har sett fram emot. Programmet är Önskesalmen och programledare är som vanligt Monica Cederberg. Ikväll har vi Bengt Forsblom och många sångare med oss från Esse. Och jag hoppas att det är många som kommer att ringa och blockera växeln. Nummern syns då i rutan och är 78 50 111. Och medan ni börjar ringa och söka upp era önskesalmer bland advents- och julsalmerna, för det är dem vi har övat på, så ska vi sjunga en av de här salmerna som åtminstone för mig och säkert för många andra också får det att rysa längs ryggraden. Nummer 1, Hosianna. Om ni har hört det jag har hört, så har ni hört en signal. Hallå, det här är önskesalmen. Vem är det jag pratar med? Ja, det här är en gammal postbibon som ringer. God afton. God afton, god afton. Jag kom till tänk på senast det var önskesalmer. Och jag hade då redan tänkt ringa, men så jag hann inte. Och nu tänkte jag måste försöka till först om jag hinner. Att jag tänkte på det här, en mycket gammal välkänd psalm som vi har i vår psalmbok. Jo. Inte något speciellt förknippat med den, men just tycker jag för att vi får ha lugn och fridfull jul och allihopa får fir jul i Finland, så ska vi komma ihåg den här psalmen som vi har, Härligar jorden. Ja. Det är ju en härlig psalm. Ja. Jag tror att den väcker såna varma känslor hos väldigt många av oss. Ja, den kom inte med senast. Nej. Nej. Men, nu ska vi sjunga den redan från början. Ja. Just ska vi... No, tack så mycket. Tack så du har för det här samtalet. Ja, hej. Tack, hej.
Hallå, det här är önskesalmen. Jo, det var Nanny från Östensö. Hej Nanny. Vad kan vi få sjunga för dig? Hör du, jag skulle vilja höra psalm nummer 12. Jesus från Nazaret går här fram. Ja, varför tycker du just om den här? Därför att jag har ett minne för 35 år tillbaka när det var ett strängband från Vännäs som sjöng just den här sången. Och då gick Jesus från Nazaret fram här i Östensö och han kallade på mig. Och därför så det är ett gott minne som jag skulle gärna vilja höra den salmen igen. Och den vill vi så gärna sjunga. För vi vet att det här var ingen engångshändelse som hände då för 35 år sedan. Nej, utan han är verkligen den sanne. Ja, vi hade väckelse då i våra bygder. Mm. Tack ska du ha Nanny för det här önskemålet. Tack. Tack och hej. Vi ska sjunga Jesus från Nazaret. Och det blir kantilenekören. Jag tror att jag så där slarvigt en gång kallade den för barnkör, men det här är fortsättningen på barnkören i Esse. De som är lite äldre än barnkörssångarna. Vi ska sen titta lite närmare på dem och höra vad de heter, men nu ska de för oss och med oss få sjunga Jesus från Nazaret. Hoppas att det är många som ringer hit ikväll. Numret är 78 50 111. Hallå, det här är önskesalmen. Ja, det här är Bengt Lillqvist. Hej. Hej Bengt. Jag skulle önska åt min fru en sång. Stilla natt, heliga natt. Ja. Man kommer så i julstämning då man hör den. Den kommer vi mycket gärna att sjunga, för den är också en sån här sång som hör till. Ja, den hör nog till julen. Mm. Tack ska du ha för det här önskemålet, Bengt. Ja, tack. Tack, hej. Det är psalm 29 i psalmboken. Jag hoppas att du också där hemma ikväll, precis som alltid när det är önskesalmen, ta fram din psalmbok och söker och sjunger med. Och nu ska det bli duett. Eller kanske trio, det vet jag inte. Men åtminstone är det Bengt Forsblom som spelar gitarr. Och så är det Daniel Gunell och Susanne Söderlund som sjunger. Stilla natt, heliga natt.
Den här sången, den hör till önskesalmen. Hallå, vem har vi där? Annika Lindström från Vännäs. Hej Annika Lindström. Vad kan vi få sjunga för dig? Bered en väg för Herran. Ja. Psalm 4. Psalm 4. Var har du lärt dig den här? Vi har sjungit i skola. Ja, det är riktigt som det ska vara då i Vännäs skola. Ja. Tack ska du ha för det här önskemålet, Annika. Ja. Och nu ska vi tillsammans sjunga Bered en väg för Herren. Det är också en av de här adventssalmerna som hör till. Och nu när de ställer upp här sina instrument och kören och det här så vill jag samtidigt passa på att be er ringare om en sak. Lämna inte bara telefonbud i växeln, för det är så besvärligt när den ligger så långt borta från vår studio. Då skulle nästan en behöva springa med lappar fram och tillbaka hela tiden. Snälla ni, vänta på er tur och våga ringa. Det är inte alls så farligt som det låter. Bered en väg för Herren, psalm 4. Thank you.
vad det är spännande. Om det ska komma flera samtal. Hallå, det här är önskesalmen. Det här är från Jakobstad, Gunnel Björk här, hej. Hej Gunnel. Jag skulle vilja höra psalm nummer 21. Jo. Detta är en ros utsprungen. Varför tycker du just om den här psalmen? Jag tycker den är mäktig och så först och främst är det min mans älsklingssalm. Ja, men det är ju inte något illa att önska den. Nej, det är det inte. Mm. Och tack för ett trevligt program. Tack ska du ha Gunnel för det här. Ja, tack. Tack och hej. Hej. Ja, jag hoppas att ni önskar alla de här, både egna och andras önskesalmer. För det här programmet heter ju önskesalmen, just för den skull. Nu ska vi sjunga Gunnels önskesalm, Det är en ros utsprungen. Exakt ett år sedan den första önskesalmen sändes. Och då var det betydligt mer spännande att se om någon skulle ringa. Nu vet jag att det är väldigt många som håller på. Men ge inte upp. Hallå, det här är önskesalmen. Ja, det här är Marita från Jakobstad. Hej. Hej Marita. Jag skulle vilja att ni skulle sjunga Gläns över sjö och strand för min pappa Alvar Finnes. Det vill vi gärna göra. Mm. Ja, han sitter alena och lyssnar. Men när man är med i den här önskesalmsgemenskapen, då är man inte riktigt ensam. Nej, det var det jag tänkte också. Mm. Den vill vi gärna sjunga, både för din pappa Alvar och också för alla andra som kanske känner sig lite ensamma ibland. Tack, tack. Tack ska du ha. Vi ska sjunga Gläns över sjö och strand. Nej, ursäkta, den finns inte. Ja, det blir Olof Holmgård. Nu är det jag som riktigt är ute och roddar. För det, vi har så väldigt mycket folk i studion idag. Så att det är lite svårt för mig att veta vart jag ska titta och på vem jag ska tro. Men nu vet jag att Olof Holmgård har plockat fram sina noter. Och
Han kommer att sjunga Gläns över sjö och strand. Hälsa åt Alvar, för det är min lärare. Gläns över sjö och strand, stjärna över fjärran, du som i Österland tändes av Herran, stjärna från Betlehem, leder ej bort men hem. Barnen och hyrderna följa dig gärna, strålande stjärna, strålande stjärna. Sion, borta vid Västerland, slocknar Orion, hyrden som sover gröt, värmet som slumrar söt. Knavit underbar, koros av röster, skåla en härlig kram, stjärna i öster. Hallå, det här är önskesalmen. Vem har vi där? Göta Backström från Bäckby. Hej. Hej. Vad kan vi få sjunga för dig? Jag önskar Ohelga natt. Ohelga natt. Den finns inte i psalmboken. Då ska jag fråga så där vackert och försiktigt. Hur är det Olof? Eller vem är det som... Är det Bengt som sjunger? Passar det att Essekanton får sjunga för dig? Bengt har sjungit den för oss. Ja, det tror jag efter många år i Esse som kantor. Jo. Han börjar ta fram sin gitarr så det blir säkert bra. Varför tycker du just om den här salmen? Ja, jag tycker att den hör julen till. Mm. Ja. Och den blir säkert mycket jul. Det passar ihop med julen också nu när vi får höra den här i önskesalmen. Ja. Tack ska du ha för det här önskemålet. Tack. Tack och hej. Nu ska Bengt få sjunga O helga natt. Stund för världen, då Guda människan till jorden steg ned, för att försona världens brott och synder, för oss han dödens smärta och kväll
hälsning åt oss Det här är önskesalmen. Hallå. Hallå, det här är önskesalmen. Vem har vi där? Det var Bengta Österbacka från Jakobstad. Hej Bengta. Hej. Vad kan vi få sjunga för dig? Jag skulle gärna höra Tegengrens psalm, alltså nummer 33. Ja, och den börjar Brinn friden kärna brinn. Mm. Ja. Varför tycker du om den här psalmen? Jag tycker att den är oerhört fin, den har ett fint budskap och den är inte så mycket sjungen heller, eller den sjungs inte så ofta. Nej, allt för sällan. Ja, men det där, jag tycker väldigt om hans psalmer för övrigt också. Så. Då ska jag vilja hälsa till alla mina syskon här i stan och till alla mina vänner och grannar och forna arbetskamrater på Malmska och önska dem en riktigt god jul. Just med den här psalmen. Ja. Tack ska du ha Bengta för det här önskemålet. Mm. Och så ska vi sjunga den här Brinn fridens kärna. Och innan vi gör det här så tror jag nästan att jag ska presentera kören. För det är ju så här att vi är ju lite nyfikna också. Vad ni riktigt heter, alla Essebor och andra Pedersörebor och kanske lite Stadsbor. Så att om vi börjar där framme. Här vid vänstra sidan så har vi då Susanne Söderlund som redan sjöng duett. Så har vi Liselott Wern, Gunmar Johansson, så har vi Linda-Marie Pettersson och bakom har vi Majvor Forsblom och Kerstin Forsblom, Margot Norbeck, Daniel Gunell. Nu tar jag efter hur fötterna står och inte, kanske de står, inte står riktigt i rad de här pojkarna, men där bakom står Stig Åhman och Sven-Erik Forsblom och Olof. Nu tappar jag bort Holmgård mitt i allt när jag skulle säga det. Så här kan det gå när det är så många här. Både bland publik och bland medverkande. Vi är ovanligt många idag. Men det är kören som ska sjunga den här Brinn fridens kärna. Thank you.
Hallå, det här är önskesalmen. Hallå, har vi någon där? Jo, det är Nygunnel från Jakobstad. Hej. Hej. Vad kan vi få sjunga för dig? Salmen 25. Dagen är kommen, kärlek triumferar. Det är en av de här nya salmerna. Hur kommer det sig att du tycker just om den? Ja, jag tycker att den är... Det är nog en julsalm och jag tycker om alla julsalmer. Ja. Det är ändå en... För mig är den inte så ny. Nej, du har kunnat den, eller sjungit ja, den länge. Ja, och på samma sätt är det med salmen 30. Och det hände vid den tiden till kung Davids Betlehem, Josef och Maria rider. Ja. Men där finns det rum för dem. Det är så där, det är mer som hurtiga salmer. Visst, det är glada och hurtiga. Ja. Ja. Tack ska du ha för det här önskemålet. Tack, tack. Hej. Tack, hej. Visst ska det bli dagen är kommen här. Och jag tror att det, nu får ni vara lite mer frimodiga hörni tittare. För jag är van med att växeln ska vara blockerad hela tiden av ivriga ringare. Men idag har ni varit väldigt lama. Ibland har det till och med funnits plats där i kön hit i önskesalmen. 78 50 111. Får ni ringa och önska era julsalmer medan vi sjunger Dagen är kommen. Oh, come, let us still be young.
Hallå, det här är önskesalmen. Ja, god dag. Eller god afton. God afton, god afton. Vem har vi där? Ja, det är Ulla Tejsvall från Essie. Hej Ulla. Vad kan vi få sjunga för dig? No, jag har, det är egentligen en första versen utav en salm och sista utav en annan. Oj. Och den första var hälsad sköna morgonstund, första versen. Och sen det här sista var versen av himmelshöja kommande. Ja, får se nu hur vi ska klara av det här. Men du förlåter väl oss om vi roddar till det lite? Ja, det här. För när jag var liten så där började ju julottan kanske. Julottan började tidigt. Ja. Och man var ju så där lagom sömnig. Och då var det så mäktigt när det började med det där var hälsat sköna morgonstund. Ja. Och sen då när prosten Sevenius hade predikat, så då kom sist då slutsalmen. Sista versen är där, äras ju Gud ut i hans tron. Ja. Och efter det, så då var det jul. Och då, den var så där mäktig, så att man kanske vaknade till lite. Ja, och då var det jul. Ja. Men det var ju ett fint önskemål. Vi ska se hur vi kan uppfylla det. Ja. Tack ska du ha för det här. Ja. Tack. Tack. Det är salmerna 22 och 27 som vi ska försöka göra ett collage av och se hur det går. Åtminstone så blir det ju intressant. Tror jag att de här SE-borna förstärkta med Peder Söderbo klarar det här galant. Nu ska det bli av himmelshöjd medan jag får nya batterier och sen tar vi med ny kraft igen. Kanske inte lika elegant som man skulle kunna göra dem om man klipper dem, men intressant. Och jag hoppas att ni kan lite skratta åt oss där hemma och inte bli ledsna. Och för all del ring, men just nu så ska vi ta emot några samtal och sen ska vi visa någonting som vi bandade här tidigare i veckan. Men jag hoppas att vi har samtal på kommande, det lät ju så för en stund sedan. Eller jag är nästan säker på att det är någon som
hoppas. Ja, hallå, det här är önskesalmen. Ja, god afton. God afton, vem har jag där? Jag pratar en Tor mitt emot Pedersöre kyrkan på Kyrkostrand. Jaha, hej Tor. Ja. Vad kan vi få sjunga för dig? Låt mig få tända ett ljus. Jag kommer just från sjukhuset, jag har frun där och jag och Stall och Siona var där och de sjöng det där och det var nog så mäktigt. Så. Mm. Och gick runt från rum till rum. Ja, vi ska se nu om vi kan klara av det här. Det är ju inte kanske världens lättaste när den inte finns i psalmboken, men vi ska höra med de här kantilerna, för de verkar åtminstone som inte det skulle vara riktigt helt omöjligt. Vi ska se nu vad de kan reda av här. Det blir en liten ny variant, men vi vill gärna sjunga den för dig, Tor. Bra. Tack ska du ha för önskemålet. Hej då. Hej, hej. Ja, vi ska se vad det blir. Om någon vers blir lite annorlunda så får den väl bli det. Det ska vi bjuda på här. Jag kanske passa på att berätta lite om de här kantilenorna. För att om en kamera följer mig så ska jag fråga lite av Frida här. Vad de här flickorna heter. För Frida har lovat att hon vet vem de andra är. Nu får du berätta först vad du heter själv. Jag heter Frida Forsblom. Mm. Sara Granlund. Ida Sofie Pettersson. Elisabeth Back. Elaine. Ja, det. Du får komma närmare så du ser vem det är. Elaine Nybacka. Vem är det? Maria Enlund och Marina Nygård. Men det blev ju bra. Hur blev det med Bengt med Låt mig få tända ett ljus? Den finns inte bland noterna. Men då får vi ta, kanske vi väntar på nästa samtal. Jag tror att vi har flera samtal som är på kommande. Om en stund kommer vi att sända ett bandat inslag. Men fram till det så ska vi kanske vänta på att det kommer ett samtal och ett önskemål till. Kommer det inte så har vi också förstås på lager, men jag tror att det var någon som åtminstone för en stund sedan försökte ringa hit. Då åtminstone fanns det önskemål. Och ni får ju ringa 78 50 111. Men här om en liten stund så kommer vi att bryta. Hallå, det här är önskesalmen. Du, det här är Gunvor från Jakobstad. Hej då, Monica. Hej Gunvor igen. Det är så roligt till sidor så jag kan inte låta vara till sitt heller. Billy roligt eller vad ni brukar säga. Ja, hur du vet vad? Vi tycker som det här är så pigg, det här psalm 9, nummer 9. Ja. Hur börjar den? Gå se om din konung att möta. Gå se om din konung att möta. Vi bara sjunger gubben och jag då ett, men vet du, jag låter som jag låter här så nu vill jag höra bättre. Ja, men vet du, jag tror att det är kanske den mest välsignade psalmsången i alla fall. Den som finns i hemmen. Ja, just så, jag tror det var. Vi ska sjunga den för dig. Just och då. Spela efter vad det ser ut. Tack ska du ha för önskemålet. Tack, no, hej då. Tack, hej, hej. Visst, det ska bli många olika både instrument och körar nu efter vad det ser ut. Gå Sion din konung att möta. Thank you.
Visst är det lite besvärligt när vi kan sjunga allt som ni önskar. Men håll er gärna till psalmboken, då kan vi bättre. Hallå, du har kommit till önskesalmen. Ja, det här var Arvid Kingman från Essie, hej. Hej Arvid, vad kan vi få sjunga för dig? Nej, jag har tänkt önsk där av himmels höjd. Nu tog ni ju riktigt till rejorna lite, men kanske jag såg att det tar från början. Ja, vi ska se. det finns ingen annan som du skulle kunna tänka dig att vi skulle få sjunga. Kanske 28, och du är saliga. Ohursaliga, den har vi inte fått sjunga ännu idag. Den ska vi gärna sjunga för dig. Ja, som passar. Tack ska du ha. Båda är bra. Tack ska du ha. Mm. Hej, hej. Tack, hej. Nu ska det bli ohursaliga. Det är nummer 28 i psalmboken. Och bara vi har ställt oss här färdigt och det här, alla står på rätt plats, så ska det bli den. Och vi hoppas som sagt att du också där hemma sjunger med. Och att du har lite förbarmande med oss som inte riktigt kan uppfylla alla önskemål. Sixten Ekstrand, han är präst och verksamhetsledare och bosatt i Nykarleby och arbetar i förbundet Kyrkans ungdom. Han vill berätta åt oss någonting som han har upptäckt i julevangeliet just i år. Och om ungefär 5 minuter kan du igen börja ringa hit. Telefonnumret är det här vanliga 78 50 111. Men först ska vi tillsammans lyssna på julevangeliet för oss just nu ikväll. Det är låst. Jag kommer inte in. I den här situationen befann sig också Josef och Maria på ungefär 2000 år sedan. De kom en sen kväll till Betlehem och sökte efter husrum. De gick från värdshus till värdshus, men överallt så möttes de av samma nedslående besked. Det är fullbelagt. Jag tänker på det här och tänker på den meningen i julevangeliet. Det fanns inte rum för dem i härberget. Så kan jag nästan se hur Maria går från värdshuset och ut i stallet. Jag kan ana henne tänka,
Vad skönt det ändå skulle vara med en säng att sova i. Tänk att få vila ut efter den tunga resan. Men hon fick ingen säng, Maria. Hon hade ingen barnmorska som hjälpte henne när hon skulle föda. Det fanns ingen lustgas. Det fanns ingen bedövning som lindrar smärtan när världens frälsare kom till vår jord. Det kom heller inga mor- eller farföräldrar och gratulera och hälsa på. När Jesus föddes så hade han de sämsta oddsen av oss alla. Han föddes till hemlöshet och till utsatthet. Vi ska ikväll glänta på dörren till julens evangelium. Vi läser i Filipperbrevet om Jesus föddes till just hemlöshet och till utsatthet. Han ägde Guds gestalt, men vakade inte över sin jämlikhet med Gud, utan avstod från allt och antog en tjänares gestalt, då han blev som en av oss. När han till det yttre hade blivit människa, gjorde han sig ödmjuk och var lydig, ända till döden, döden på ett kors. Julens barn, Jesus Kristus, föddes till hemlöshet. Och så fortsatte det under hela hans liv. Han hade ingen plats där han kunde vila sitt huvud. Och just därför så blev han också på ett speciellt sätt de hemlösas och de utstöttas vän. Samtidigt handlar julen om vår egen hemlöshet och vilsenhet i livet. Det finns en inre hemlöshet och vilsenhet bakom de vackra fasaderna och de välpyntade hemmen. Vi kan vara hemlösa i vårt eget hem och husvilla i vår inköpta lycka. Vi kan köpa gåvor men inte glädje, julpynt men inte julfrid. Vi kan skapa stämning men inte kärlek. Julens hemlösa barn vill ge oss ett hem där tro, hopp och kärlek råder och får vara gäster. Julens evangelium handlar ytterst om honom som kommer in i vår värld och blir en människa av kött och blod. Jultomten är en illusion. Han stiger fram till oss år efter år från sagans och mytens värld. För att ge oss några timmar av spänning och förhoppning under julafton. Men Jesus, han är ingen illusion. Han är verklighet. Han föddes till vår jord som en människa. Han föddes för att dela ditt och mitt liv, din och min vardag. Jesus är verklig. Han går med dig dag för dag, månad efter månad, år för år. Julens hemlösa barn, han som föddes till hemlöshet. Han vill ge dig och mig ett hem, en trygghet. Det hemmet och den tryggheten får vi hos honom, hos Gud själv. Julevangeliet börjar på det här sättet. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Vi kunde egentligen också skriva om det här och säga på ett lite annat sätt. Vid den tiden utfärdade himlen en förordning om att hela världen skulle få en skatt. Det är på det sättet att idag så frågar ingen efter vad kejsar Augustus utfärdar. Det har fallit i glömska. Men den skatt som vi får från himlen, Guds skatt, Jesus Kristus, den är den enda som kan ge oss en framtid och ett hopp. Vi ska stilla oss och be om Guds välsignelse över den kommande julhelgen. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.
Se nu hur det går med övriga kvällens samtal och om vi ska ännu hinna med några missöden här. Hallå, det här är önskesalmen. Hej, det är Maura och jag är 9 år. Hej Emma. Vad kan vi få sjunga för dig? Men jag skulle önska Stilla natt, psalm 29. Ja, varför tycker du just om den? Var brukar du sjunga den? Nej, jag brukar ibland sjunga vid den i skolan. Mm. Nu har vi redan sjungit den ikväll, börjar de här säga. Inte finns det någon annan psalm som du tycker att vi skulle kunna få sjunga för dig? Ja, jag tycker om den här psalm 32, Kim Jägars är gullig prakt. Ja, den har vi inte ännu fått sjunga ikväll. Jimmy Gejglans är gullig prakt. Den ska vi gärna sjunga för dig. Mm. Tack ska du ha för önskemålet. Mm. Hej då. Hej. Det är psalm 32, Jimmy Gejglans är gullig prakt. Och det berättas att när man skulle sjunga den här psalmen på Ainola, där på Sibelius hem, då var det Aino som satte sig till piano, självaste Jean Sibelius steg åt sidan. Nu ska vi sjunga psalmen på duett så att vi också där hemma kan vi sen få sjunga med. På att det ska ringa. Ja, men det gör det. Hallå, det här är önskesalmen. Det här är Gunnel från Löv. Hej. Hej Gunnel. Vad kan vi få sjunga för dig ikväll? Det här, ja, ni sjung just det som jag hade önskat. Så jag Har du lite tur samtidigt. Finns det någon annan som du också gärna vill höra? Det här, gör portarna höga.
Ja. Jo, och så skulle jag hälsa åt mamma Ellen till Pedersheim. Jag hoppas att ni tittar på det här programmet också där. Jo, det gör det. Jo, jag vet att det är många, många, på många ställen där man ser på det här programmet. Jo. Mm. Jo. Tack ska du ha för önskemålet. Ja, tack. Hej. Tack, hej. Visst ska vi sjunga psalm 3, både för Gunnel och Ellen och för alla andra som tycker om den här. För den här är ju också en av de här väldigt traditionella adventssalmerna som hör till. Man måste få sjunga den i adventstid. Varsågoda. Oh.
kanske att det är någon som ringer. Jag vet ju att det är någon som ringer, men jag hoppas att det här samtalet kommer fram och att det är många till som försöker ringa hit och önska. Hallå, det här är önskesalmen. Jo, det här är Bertel Mård från Ötteräsi. Hej Bertel, vad kan vi få sjunga för dig den ja, här dagen? Jag skulle så gärna önska på höra en psalm. Salmen 358, men då är det inte någon julsalm. Jag har tyckt om den där salmen. Julsalmen som jag har tänkt, så han är redan sjungde. Men det här är någon julsalm. Säk var jag kommer som jag är. Ja, vi ska se nu. Vad säger du, vad Bengt? Vad säger det? Ja, det är salm 358. Ja. Han, åtminstone har han koralboken färdigt i handen. Och inte ser han alls så där väldigt bekymrad ut. Så jag tror nog nästan att den går. Ja. För ja. Jag tycker så om den salmen. Mm, då vill vi gärna sjunga den. Ja, jag tycker sig så mycket. Tänk att vi får komma precis sådana vi är. Och nu, det är att jag är hans konung. Vi får komma bara fel på brister. Och skröpigheter. Precis det. Ta emot ärans konung. Mm. Och på det sättet är det ju här en julsalm också. Det var just det jag tänkte. Jag tycker den passar så bra. Och jag vill ännu tacka er så mycket för detta verkligt fina sångprogram som ni hade ikväll. Tack ska du ha, Bertel. Det har varit härligt att lyssna på er. Tack, för att vi själva, vi får uppleva allt det här negativa med det här när vi försöker och det är vissa saker som inte riktigt fungerar. Då känns det bra att någon ändå blir välsignad av det. Och så får vi tacka vår frälsare Herre. Mm. Jesus Kristus, han ska tack. För allting. För allt. Ja. Tack ska ni ha. Tack ska du ha, Bertel, för det här önskemålet och tack för samtalet. Tack. Hej. Jo, det är ju så här nu, tyvärr att vi klarar inte riktigt av att göra det så bra som vi skulle vilja och så rätt och vi kan inte sjunga så bra och tala så bra som vi riktigt skulle vilja göra. Men det är inte det som det handlar om, sist och slutligen. För det är om honom vi sjunger som det ändå handlar. Och nu ska Bengt få sjunga, säg får jag komma som jag är. Och det får vi. Säg får jag komma som jag är, med all min ångest, synd och brist, i dräkt så nött och fläckad, en vandrare som hem begär, en tiggare som allting mist av världens glitter jäckad. Förlossare och frälsarman, har du ett hem också för mig, den vilsna trötta arma. I världen aldrig ro jag fann, jag frågar villig nådig, en över mig förbarma. Jag kommer till, jag har ditt svar, till dig jag min förtröstan bär. Jag vet den blir ej jäckad. Det blod du gett, det kors du bar, det vittnar milt, kom som du är, i dräkt så nött och fläckad. Förbarmare, jag hör din röst, den kallar varje sorgsen själ. På världen stigar villad, kom
som du är, var ljuvlig tröst. All smärta bjuder jag farväl, all ångest blir nu stillad. Det är lika spännande varje gång. Hallå, det här är önskesalmen. Ja, det var Ingeborg från Lasmo. Hej. Hej Ingeborg. Vad kan vi få sjunga för dig? Nummer 26, så vi är tre familjer som önskar det. Är ni samlade allihopa? Ja. Ja, jag tänkte om ni hade bestämt på förhand. Nej, vi är samlade allihopa. Men det är ju en ganska bra familjetradition så här i advent. Ja, jag tycker det. Mm. Och psalm 26 börjar med orden lyssna värd. Ja. Det är en ganska ny psalm. Det är ganska ny, ja. Mm. Hur kommer det sig att ni tycker om den? Jag vet inte. Jag tycker bara att den är... Den vill ni sjunga? Orden och melodin och allt. Mm. Men då ska vi sjunga den här med er där i Larsmo. Just det. Och tack för ett fina program. Tack ska du ha, Ingeborg. Tack. Tack. Hej, hej. Psalm 26, alltså. Lyssna värd. Jag vet att det finns så här många människor här i Pedersöretrakten som jag inte känner. Hallå, det här är önskesalmen. Jo, det här är från Rosenlund, en av de som bor där. Nu kom det en som jag känner. Ja, och det där, jag ringer som representant för några som har suttit och druckit kvällskaffe här. Och ett önskemål som vi hade gemensamt var en ny psalm, nummer 36, där ju också tonsättaren är känd, Rainer Holmgård. Jo. Över jordens mörka dalar, julens kärna tändes. Det är nog en psalm som förtjänar att också sjungas här i Pedersöretv. Jag tycker att den har all anledning att sjungas särskilt här. Det är fint.
Tack för det här önskemålet. Vill du ännu berätta vem du är också, om det skulle vara någon som inte känner din röst? Det var Kurt Sederberg som ringer här. Ja, inte alls släkt med mig, men kyrkoherde i Pedersen. Ja, men tack. Annars kommer vi bra överens. Ja, tack ska du ha för det här, både lovorden och alltihopa. Tack ska du ha och hej. Ja, hej. Vi ska sjunga psalm 36 tillsammans. Texten var då av en annan av mina favoriter, Elly Sigfrids, som ju har varit riksdagsman och teolog. Hon är fortfarande teolog. Hallå, det här är önskesalmen. Vem har vi där? Hej Monica. Hej. Hej Paul Björk från Jakobstad. Hej Paul. Hej på dig. Vad kan vi få sjunga för dig? Nu tändas tusen juleljus. Nu tändas tusen juleljus. Varför tycker du om den? Eller varför har du fastnat för just den ikväll? Nå, allihop är bra, men det här hör nog julen till och barnen sjunger så bra. Visst. Ja, alla sjungen är bra. Ja, och kantilenekören börjar ställa sig upp nu så att det ska bli just med dem. Och bra han är med det här blåsare och stråkar. Visst. Gör det riktigt bra. Hej, fint musikkompo också. Tack ska du ha för de uppmuntrande orden, Paul. Och sen tycker jag ni ska nog riktigt tänka om och slut med av himmels höjd. Vi ska se vad det kommer för bud. Nå, hej min önskan bara. Ja, visst. Jag hör ihop med julotta och det här. Vi brukar ju sjunga så att kyrk tar till lyfta. Ja, och jag tror nog nästan att taket på kommungården lyfter fast vi nu är i lägsta våningen, men åtminstone känns det lite så här ibland ikväll att taket lyfter när vi riktigt stämmer in allihopa. Tack ska du ha för det här önskemålet, Paul. Tack själv, och det värmer i hela vårt hus också. Tack ska ni ha allihopa. Tack, Paul. Hej då. Tack, hej. Det är psalm 33 som vi nu ska sjunga. 34, ursäkta jag. För Paul och alla andra som tycker om nu tändas tusen juleljus. Yeah.
få se vad som händer. Numret hit är 78 50 111. Jag tror att det är någon, jo visst är det någon som försöker komma fram. Hallå, du har kommit till önskesalmen. Jo, hallå, det var Nina Söderbaka från Vennis. Hej Nina, vad kan vi få sjunga för dig? Jag skulle önska att, nu är det inte här någon julsång precis, men att Holmgård Olof skulle sjunga Jag är en främling, jag är en pilgrim. Eller Jag är främling, jag är en pilgrim. Oj, när han inte har någon noter med. Ja. Han kommer nog med en tjock bunt noter, men det var mest jul- och adventssalmer och så här, så att han är nog så pass rutinerad så han skulle vilja öva lite och ha lite ställt sig. Inte finns det någon annan som vi kan få sjunga för dig? Jo, säkert. Jag träffade honom i Jakobstad och så, rent förra gången de hade så tänkte jag att jag ska önska. Så sa han att det är bara att ringa på nytt. Han kände i Pedersrydskyrkan när min man gjort festes. Han sjunger den väldigt bra men tyvärr inte ikväll. Nej. Men vi hoppas du har frimodighet att ringa på nytt. Jo, jag ringer nog på nytt. Men nu ser vi så att ni får ta vilken ni vill då. Det ska vi göra nästa samtal så ska också du få hänga med på. Jo, tack så mycket. Tack för det här samtalet Nina. Hej då. Ja, hej. Så ska vi ta in ett samtal till för att det samtalet då ska vara, eller det önskemålet ska vara gemensamt. Ska se om det är någonting som händer här. Om det kommer ett nytt samtal. Hallå, det här är önskesalmen. Jag är Monica Lund från Purmo, hej. Hej Monica. Nu har båda mina önskesalmer för dig. Oj, men du har nog tur ikväll som får in alla tre. Men vi tar en annan sång som inte finns i salmboken. Men jag tänkte på det här Ohelga natt. Ohelga natt, den... Den har vi sjungit. Så nu har du fått in tre önskesånger. Jag utan var inte att med behövt... börja så jag har inte hört det. Men då tar vi 47. 47, nu ska vi se hur det går med den. Det är en trettonda psalm. Det är en trettonda psalm, så där finns kanske nog milda kärna ren och klar. Nu börjar de plocka fram sina noter och börjar se lite nöjdare ut. Mm-hmm. Varför tycker du om den? Den kom ju kanske lite hastigt för dig också. Jo, det kom nog. Men hur kom du på tanken att önska just den? Nå, jag bladrar framåt och allihop har färg som jag önskar. Och så kom, vi börjar med nummer ett när vi börjar ikväll och nu har vi kommit till 47 så jag tror snart att vi får dra sträck för ikväll. Mm-hmm. Men tack ska du ha Monica för det här önskemålet. Det här är en mycket bra psalm som vi gärna vill sjunga för dig. Och god jul till er alla. Känner många av er i studion. Tack ska du ha. Detsamma till dig. Tack. Hej då. Hej. Nummer 47. Thank you.
Får se nu då. Om det kommer flera. Jo, det kommer visst flera samtal. Hallå, det här är önskesalmen. Nå, hej Monica, det är Knutte från Lepplax. Hej Knutte. Vad kan vi få sjunga för dig? Hör du för mig och min fru så vill vi höra nummer 35. Nummer 35, och där börjar orden hur? När Jesus barnet föddes i Betlehem en gång. Mm. Och då ska det bli kantilenekören, så det kan jag tänka mig att du tycker ganska mycket om. Det är bra. För du brukar tycka om, både barn, både stora och små barn. Exakt, ja. Varför tycker du? Jag hälsar speciellt till farmor i Kolby. Ja. Jag tycker om den här för jag själv var i Betlehem och kommer så nära in. När vi sjunger om barnet i Betlehem. Då ska vi sjunga den här för dig och Inger och alla andra och också för farmor i Kolby. Tack ska du ha. Tack ska du ha, Knutte. Hej då. Hej. Och så blir det kantilenekören. Varsågoda. Att vi har önskemål med oss. Och nu tror jag att, ja, hallå, det här är önskesalmen. No, hej Monica. Hej Monica tänkte jag säga. Det var inte du, men du ska berätta vad du heter. Helena. Ja, vad kan vi få sjunga för dig, Helena? No, de har plockat bort de flesta som jag har önskat, men nu har jag hittat också en 13-salm likadant som Monica Lund i Purmo. Ja, och vilken är den? Och det är nummer 45. Hur börjar den? Den börjar en kärna lyste under sam. Ja. Och jag tycker det här verserna som 6, 7 och 8 är som så fina. När vi kristna med glädje får gå och hylla Kristus lika så. Mm. Som vi till männen. Och jag kommer själv också att fira jul i Israel i år. Ja, jag tänkte just säga att du kommer att ta den här salmen riktigt så där bokstavligt. Ja, så därför tycker jag den är... är lika bra som en julsalm just nu att sjunga åtminstone för mig. Mm. Och på grund av det här att vi kommer att fira julen i Israel så skulle jag gärna vilja framföra hälsningar, julhälsningar till alla vänner och bekanta och önska dem en riktigt god jul. För därför är julafton så då reser vi till Israel. Vi hoppas att vi ska kunna vara också i Betlehem då på julaftonen. Och på dig, för dig blir det ju ungefär att hälsa på ett barn också. Ja. Det är därför du åker till Israel. Ja. Mm. Eftersom ja, så vi hoppas att vi kan fira en annorlunda jul, men vi kommer ihåg er alla nära och kära här också under julen och hoppas ni har det bra. Tack ska du ha, Helena, både för önskemålet och för de hälsningarna. Mm. Tack. Tack, tack. Hej, hej. Hej. Jo, det är ju så att vill man råka på väldigt många vänner så är det ganska bra att ringa till önskesalmen, för vi har märkt att det finns många som tittar. Varsågoda, kören. Thank you.
Nu är det kvällens sista samtal som jag väntar på. Det låter vänta på sig. Det har varit en väldigt spännande kväll det här. Hallå, det här är önskesalmen. Vem har vi där? Från Hormo, god afton. Ursäkta, nu hörde jag inte vem du sa att du var. Josef från Hormo. Josef, välkommen. Vad kan vi få sjunga för dig? Den där fröjdas att sinne julen är inne. Ja. Inte ju det julen, men nu har jag haft en julgran sen i fredags. Och här har vi nog jul i den här studion just nu, ja, när vi får sjunga jul som. Och så ska jag skicka julhälsningar till vänner och bekanta. Ja. Och skilten Krista som vi ska, det är min musiker om jag fick se som det. Ja. Så vi ska uppträda med julsånger. Tack ska du ha, Josef, för det här önskemålet. Ja, tack. Tack ska du ha. Hej då. Och det är nummer 11 som andliga nummer. Jag får lite såna här order och lite ord på vägen här från alla håll och kanter. Men nu ska vi sjunga den i alla fall för Josef och alla andra som tycker om just den här. Spännande kväll ikväll. Spännande därför att vi har varit så många. Det har varit Kantti Lene som har börjat från den här yngre ändan. Det har varit många sångare och det har varit väldigt många instrumentalister som jag inte ens har presenterat. För som ni kanske märkte så var ljudet sånt att jag kanske skulle sitta på min stol lite mer. Men vi är så tacksamma för er alla. Tack ska ni ha. Och tack också till studiepubliken. Ni syns inte så mycket och inte hörs ni. Men ni betyder så väldigt mycket för oss som ska medverka här. Så att vi också har någon som vi ser att vi sjunger tillsammans med. Och tack alla som har medverkat utan att få synas. Alla studiomän och filmare och ljud och ljus och telefonister och ja, alla ni som känner er träffade. Och riktigt, riktigt stort tack till Bengt Forsblom. Som har haft ett väldigt stort arbete med att förbereda den här kvällen. Det sista vi ska göra ikväll här tillsammans. Det vi börjar med Hosianna. Och nu ska vi övergå till jul och sjunga När juldagsmorgon glimmar. Det är ett önskemål från bland annat Pormohemmet. Och med den sången ska vi avsluta önskesalmer för ikväll och för i år. Och önska er alla en riktigt, riktigt god jul. När juldagsmorgon glimmar ska avsluta vår kväll. Ställer upp här så.
och Bengt roddar till det här sista, så ska jag också tacka er, alla tittare och alla som har hört av sig. För det är väldigt roligt att få höra vad ni tycker. Och någonting av det roligaste som finns, det är när någon helt främmande person kommer att ta tag i mig på gatan eller någonstans och säger, det är jag som är den och den. Det var jag som ringde. Får ni gärna fortsätta med. Men om det är så att du har någonting du vill säga oss, men inte riktigt vågar ringa och berätta det hem till mig eller ta tag i mig när du ser mig, det går också att skriva. Man kan skriva till Pedersöre TV och postnummer 68910 Bennes. Men nu ska vi avsluta önskesalmer för i år. Så kommer vi kanske igen nästa år. När juldagsmorgon glimmar.